Men just den här uppsättningen av Mamma Mia ser jag fram emot att komma till Köpenhamn på premiären. Och jag har hört talas om att rollbesättningen ska vara väldigt, väldigt bra. Det finns en Mamma Mia-värld, tror jag, som vi har skapat på något sätt. Där man kan fly dagens bekymmer för några timmar. Det som jag kommer ihåg mest när vi skrev Mamma Mia var att det var ett experiment. Men det var hela tiden nyfikenhet som drev mig. Kunde man göra så här? Gick det att skriva en historia baklänges? Vi hade en katalog kanske av 100 låtar. Och jag sa till henne, nu ska du välja låtarna, inte ut efter hur stora hits de har varit, utan hur väl de funkar i historien. Fortfarande är det en sanning när det gäller musikaler att storyn är viktigare än något annat. Hur förhåller man sig till att 50 miljoner människor runt världen har sett den och att den har gått i 20 år i London? Det är liksom siffror. Det är väldigt svårt att omfatta känslomässigt. Och det är som ett mysterium. Men det får gärna vara ett mysterium, tycker jag.